Människorna har alltid sänt budskap och hälsningar till varandra. Innan det fanns postkort sände man miniatyrmålningar, bilder med sköra pappersspetsar och vackra kort som man ofta gjorde själv. De första finska frimärkena togs i bruk 1856. Man hade emellertid inte så stor nytta av frimärkena, emedan endast var tionde man och ännu färre kvinnor kunde skriva. Postkortet godkändes som officiell postförsändelse i Österrike 1869 och i Tyskland ett år senare. Finska postens direktör Ferdinand Gripenberg skrev till tsaren i Ryssland och föreslog att postkortet skulle tas i bruk också i Finland. Förslaget godkändes, men korten skulle vara så kallade helsaker. Istället för ett frimärke skulle det finnas en färdigtryckt anteckning om att portot var betalat. På framsidan fick man skriva endast mottagarens adress. Texten skrevs på baksidan. I början kallades korten för brevkort, men i postförordningen från år 1881 fick de benämningen postkort. De första brevkorten sändes den 10 oktober 1871. Av dem känner man till endast två. Båda har Sakris Topelius i Helsingfors skickat till sin bror Oskar Topelius i Vasa. Topelius skrev: inte ett nytt av vikt, utom dessa förträffliga kort. Dessa sällsynta kort finns bevarade i postmuseets postkortssamlingar. På korten började man också trycka bilder. De tyska postkortstillverkarna kontrollerade bildkortsmarknaderna ända till början av 1900-talet. Postkorten var ofta små konstverk på vilka man satte ner både tid och besvär. Korten trycktes som litografier, vilket gav ett högklassigt tryck. I slutet av 1880-talet utkom också bildkort av svenska konstnärer, vilkas motiv var mer bekanta för finländarna. Ett av de äldsta landskapskorten som sänds i Finland är det här kortet, som sändes från Helsingfors år 1890. I synnerhet jul- och nyårskorten var populära. Kortens popularitet ökade ytterligare då portot även i Finland sänktes enligt ett avtal med den internationella postunionen. Det blev nu ungefär hälften billigare att sända ett postkort än ett brev. På 1890-talet började Rysslands grepp om Finland stramas åt. Postkorten började användas som ett vapen mot förryskningen och de politiska bildkorten blev genast mycket populära. På kortens baksida trycktes adresslinjeringen och rikets symbol. Finlands symbol var Finlands krönta lejonvapen. På 1890-talet utkom också finska vykort som avbildade städer och landskap. De första tillverkarna av vykort var fotograferna Daniel Nyblin, Karl Emil Stålberg och I.K. Inha. Hälsningar skrevs ofta på bildsidan, ty på baksidan var det förbjudet att skriva något annat än mottagarens adress.
Postkortet är en effektiv budskapsförmedlare. Redan på slutet av 1800-talet gjordes de första finska reklamkorten. Industrialiseringen hade kommit igång i Finland och allt fler hade råd att köpa något annat än sitt dagliga bröd. Detta undgick inte heller postkortsförläggarna och nästan alla prominenta konstnärer målade postkort. Dessutom importerades det fortfarande kort. Fastän urvalet var stort blev alla kort sålda. År 1905 sändes redan 2,7 miljoner kort i Finland. Även välgörenhetsorganisationerna hade för länge sedan lagt märke till postkortens betydelse. Här är ett kort från år 1912 som Föreningen för bekämpandet av tuberkulos i Finland låtit trycka. Medlen som föreningen samlade in med korten användes bland annat för att placera arbetarfamiljers sjuka barn från Helsingfors på landsbygden. För att undvika missväxt och förryskning emigrerade tiotusentals finländare till Amerika. Amerika-finländarna kunde skicka finskspråkiga kort till sitt forna hemland för det fanns postkortsförläggare bland de finska emigranterna. Under andra världskriget började man sända fältpost. Det var avgiftsfritt att sända post från fronten. Största delen av fältpostkorten var färdigt tryckta, men det fanns också postkort som man ritat själv. Under åren 1941-45 skickades över 500 miljoner brev och 90 miljoner postkort från fronten. Korten berättar om krigets meningslöshet samt om skrivarens rädsla och hemlängtan. Hälsningar härifrån ödemarken. Frisk har jag varit tills vidare. Striden är hård. Ryssen gör hårt motstånd. På 1960-talet blev bilismen och campingturismen ett nöje för alla. Vägarna blev bättre, levnadsstandarden steg, man hade mer fritid. Resor vidgar vyerna, sades det, och kort skickades från inhemska och utländska sevärdheter. De populära flygresorna till de varma och fuktiga Kanarieöarna var Kalevi Keihänens förtjänst. Postkorten från utlandet blev föremål för beundran och avundsjuka. Mamma och jag badade hela dagen igår. Hälsningar till er alla. Sanna. Hälsningar. Vi hade gärna sett dig med på vår resa. Vi har solat och badat. Brännvinet är billigt och man kan spara 200 mark per dag om man super tillräckligt mycket. Morsdagen uppfanns av amerikanskan Ann Jarvis år 1905. I Finland har morsdag firats redan före andra världskriget.
Morsdagskorten är ofta självgjorda, men det finns också färdigt tryckta kort. Farsdagen är en rätt ny uppfinning och har lanserats av affärsmännen. Att skicka ett postkort är ett bra sätt att minnas sina vänner. Och kort är alltid roliga att få. Därför sänder finländarna cirka 50 miljoner julkort varje år. Sen år 1987 har man i Finland firat Alla hjärtans dag. För att glädja sina vänner sänder finländarna 5 miljoner Alla hjärtans kort. Alla hjärtans dag har efter julen blivit den populäraste dagen för sändande av postkort. På internet finns en världsomfattande hobby, postcrossing. Och de som ivrigast använder den är finländarna. Det är många som tycker det är roligt att sända och få postkort. Idén för postcrossing är att du för varje kort du sänt får ett kort från någon del av världen. På senare tid har man utvecklat nya sätt att sända postkort. Korten sänds elektroniskt, men själva budskapet överlämnas till mottagaren som ett traditionellt och sympatiskt papperspostkort. E-postkortet sänds från datorn via internet och mobilpostkortet med mobiltelefon. Man kan lätt låta trycka ett bildpostkort eller frimärke av en egen bild. Postkortets princip och filosofi har förblivit oförändrad. Ett kort förmedlar budskap och hälsningar. Och bilden på postkortet är ett budskap lika väl som den skrivna texten. Postikortti on pitänyt edelleenkin pintansa, vaikkakin 2000-luku on ollut aika voimakasta sähköistymistä. Ja uskomme edelleenkin, että postikortti vahvana elää jatkossakin. Ja suomalaiset lähettävät noin 70 miljoonaa postikorttia vuodessa. Postikortin vahvuutena on sen ilahduttaminen. Se on kiva vastaanottaa, se lämmittää mieltä. Postikortti on persoonallinen. Se on henkilökohtainen viesti, joten tämä persoonallisuus ja henkilökohtaisuus on tämän postikortin valtteja. Thank you.